ny söndag klockan 12. Då sänder jag live. Ni ser vart jag är idag. Jag är hemma. Vi åkte hem ifrån Köping igår. Det tar ungefär 9,5 timme i bil att åka hem. Vi hade Fluffis i en kattbur. Du vet, en sån här resebur. Hon miauar ganska mycket. Ja, idag är det söndag. Den 4 augusti. Och vilka har namnsdag idag? Jo, det är Arne och Arnold. När jag hör Arnold så tänker jag på skådespelaren Arnold Schwarzenegger. Hej Amir! Hej Fatima! Välkomna! Jag brukar fixa undertexter. Hej Saban! Hej Nastexo! Anastasia, Fatima, Gamse, ni är så välkomna. Androgen Sydney, hej, välkomna. Tjena grabbar. Hej, jag är från USA. Roligt att se er. Jo, jag håller ju på. Det finns en undertextplattform som heter Texta mig. Och då kan man skicka en länk till dem och så får man ganska bra textning. Men de gjorde någon uppdatering i maj kanske det var. Och det är jättekonstiga ord nu. Den textar väldigt annorlunda nu mot förut. Så det tar ganska lång tid. Hej Mirvat! Ja, det tar ganska lång tid att göra undertexter. Men jag lovar att det kommer komma undertexter under dagen. För 3 veckor sedan blev jag förkyld. Fast jag hade nog covid. Så jag hostar fortfarande. Efter 3 veckor. Inte okej, tycker jag. Men jag tycker att det är mycket bättre att bli sjuk på semestern än när jag jobbar. För när jag jobbar, eftersom jag är lärare, så måste jag göra lektioner och planera lektioner till en vikarie i alla fall. Så jag har tagit det ganska lugnt i 3 veckor. Det har varit skönt. Hej Barbara och tack för födelsedagskortet. Jag kom hem igår kväll och så hade jag fått ett gratulationskort från Barbara hem till mig. Det var jätteroligt. Ja, hej Vesa. Hej. Kan vi skapa ett telegram-ID? Telegram-ID, vad är det? Det får du gärna skriva i kommentarerna och förklara. Jag vet inte. Ja, jag är hemma. Gräset är så här högt, ännu högre. Vi ska klippa gräs idag. Det är ganska fint väder. Jag har en björk utanför fönstret. Ska se om man kan se. Ja, ni ser. I morse så var det 16 grader. Men nu är det 20 grader. Jag ska sätta mig ute
och fixa undertexterna sen. Ja, vi åkte kanske för 4 veckor sedan, 5 veckor sedan. Jag bor i Duved i Åre kommun. Om ni har Stockholm här och sen åker man rakt upp i Sverige, så bor jag 65 mil, 650 kilometer uppåt, norrut. Det heter Åre kommun. Jag har Norge där. 5 mil till Norge. 30 mil till Sundsvall. Ungefär så. Som tur är har jag ledigt i 8 dagar till. Nu ska vi se, jag försöker läsa vad ni skriver. Ja, jag bor i Duved, nära Åre. Åre är känt för att man kan åka skidor här. Semester 8 dagar till. Här i våran kommun så går barnen i skolan nästan en vecka extra innan de får sommarlov. Men vi börjar också en vecka senare. Så många lärare börjar jobba imorgon. Men jag börjar jobba veckan därpå. Och jag kommer jobba den här veckan också. Om man är lärare. Oj. Duved, om det finns duvor här. Ja, man skulle kunna tro att duved. Jag har aldrig tänkt så. Men vi har inte jättemånga duvor här. Det kanske är för att det är för kallt på vintern. Jag vet inte. Men det var en bra koppling, association. Jag kommer jobba nästa vecka fast jag inte har börjat jobba. För jag ska göra förberedelser till alla mina klasser. Jag har ett block. Här har jag ett block. Och i det här blocket så skriver jag hela året vad jag ska tänka på till nästa läsår. Så då skriver jag att tänka på till nästa läsår. Och det börjar jag med redan i augusti. Sådana saker som är bra, men som jag kanske inte har tid att göra just då. Så här har jag många punkter. Och det tänkte jag börja med den här veckan. Lite långsamt att börja förbereda. Jag försöker att alltid förbättra mig från år till år på mitt jobb. Jag tror att det är en bra idé att ha ett sånt här papper. Vad kan jag förbättra på jobbet? Eller hemma? Eller i en relation? Eller med barnen? Alltså att man på något sätt skriver upp vad man kan göra för att förbättra saker. Vad tror ni om det? Då blir det inte samma hela tiden. Utan då blir det hela tiden lite bättre. Jag har gjort så här jag har varit lärare i 35 år snart. Och varje år försöker jag förändra lite och förbättra lite. Så det inte blir samma år efter år efter år. Det ska jag göra den här veckan. Har du tittat på alla videor per vecka? Oj! Om ni har tittat på alla mina filmer på en vecka, då är det helt otroligt. Jag har gjort en liten fusklapp. Idag så tänkte jag framförallt prata om att läsa.
jag tror att läsa är det bästa sättet att få mer ordförråd. Läsa böcker. Ibland, om ni har en bok så kladda i den. Alltså stryk under ord, använd överstrykningspenna, skriv i kanten vad orden betyder. Och för att öva talet så ska man läsa högt 5 minuter om dagen i sin bok. Och sen, alltså jag brukar säga att man kan lära sig ett nytt språk på 10 ord. Därför att om man väljer ut 10 ord som har... Ja, vad bra. 5 ord per dag har varit en highlight. Härligt. Jo. Hur ska jag förklara min idé om att man kan lära sig ett språk på 10 ord? Ja, det finns kanske 10 ljud som är jättesvåra i ett språk. Om man lär sig uttala ett ljud i taget, man väljer 10 ord som har de här jättesvåra ljuden. Man försöker identifiera vilket ljud är svårast i det här språket. I svenska så säger många att det är bokstaven Y, alltså ett Y. Därför att det finns inte... Ja, Viktor säger att han inte tror det är sant. Men när jag menar att man kan lära sig ett språk på 10 ord så är det framförallt ljudet. För om man inte kan uttala ett ord, då är det mycket svårare att lära sig nästa ord och nästa ord och nästa ord med just det ljudet. Till exempel i svenskan så är Y svårt. Y. Man spänner hakan här. Och så spänner man läpparna, ser ni? Y, Y, Y. Så att man får det specifika. Många blandar ihop Y och U. Y. Om man lär sig uttala Y perfekt, då har man inget problem att säga alla andra ord med Y. Så då behöver hjärnan inte fokusera på uttalet, för att då kan det redan det. Utan då fokuserar det på att lära sig ordet istället. Och då går det kanske 10 gånger snabbare. Okej. Om jag ska ha Y-ord. Ni får gärna säga efter mig nu. Alltså försök att säga Y, Y, Y. Och om vi har byrå. Byrå. Cykel. Cykel. Ser ni hur jag använder mun? Dyr. Fysik. Gym. Hyra. Kyckling. Lycka. Mygga. Ny. Rymd. Sytt. Syr. Typisk. Yrke. Yxa. Där har ni några ord som man kan säga efter och träna på. Och om ni då har fått in Y, att det inte är något svårt att säga Y, då lär sig hjärnan mycket snabbare. Osama, en kille från Syrien, bodde hemma hos oss i 6 månader. Och då skulle jag försöka uttala arabiska ord. I svenskan så uttalar vi nästan alla ord här. Alltså här. I munnen. Alltså vi har väldigt ytligt språk. Vissa pratar liksom hela vägen nästan ner i halsen.
Och arabiskan har många ord som sitter här nere. Och det tycker jag är svårt. Och då skulle jag lära mig att säga katt. Nu kommer jag säga fel. Alla ni som pratar arabiska där ute, ha ödmjukhet med mig. För då säger han, alltså att det sitter nästan här nere. Alltså att det finns ett ljud här. Atta. Atta. Och det övar jag på jättemycket. Och sen finns det ett ljud här. Ej. Och sen arba. Och de ljuden var jättesvåra för mig. Och ska man prata kinesiska, då sitter det alltså de gör någonting konstigt så att det sitter här. Men lär man sig ljudet först och tränar ända till någon säger det där är perfekt. Då blir alla andra ord med just det ljudet mycket lättare att lära sig. Kommer man från Polen till exempel och ska lära sig svenska, och säkert många andra länder också, så är H ganska svårt att säga. Jag heter. Det kan gärna bli att det blir jag, att man har Hans istället för Hans. Och då får man öva. Ha, heter, hi. Att man hittar olika... Jag svarar på den snart, Viktor. Att man försöker öva in de musklerna i halsen och vart man ska placera tungan. Och Viktor skriver att det kan vara svårt att lära sig ljud, nästan omöjligt att lära sig att prata ett annat språk perfekt. Och det är det. Alltså, det är inte omöjligt, men man får öva jättemycket. Så att man övar upp musklerna. Så när jag lärde mig franska, då fanns det några ord. Alltså de har tonande z. Det har vi inte i svenska. Så då var jag tvungen att lära mig skillnaden mellan till exempel poisson och poison. Poisson. Det ena betyder gift och det andra betyder fisk. Det är ju ganska stor skillnad. Jag har lätt att lära mig tyska, spanska, italienska, holländska, nederländska tycker jag är svårt. För de har ett ljud som är svårt. Det är lätt att lära sig. Alltså, själva ljudet kan vara lätt att lära sig. Men när man pratar fort, då kan det vara svårt att komma ihåg. Att höra skillnaden mellan z och s till exempel. I franskan är det väldigt stor skillnad. Om jag ska träna min italienska så skulle jag vilja hjälpa dig. Ja, nu har jag jag har 5 år på mig att träna italienska. Tack så mycket, Månsken. Att du skriver till mig. Ja, många frågar också. Ja, men om jag ska läsa, vilken bok ska jag läsa? Det är jättebra att börja med jättelätta böcker. Men jättelätta, alltså man kan börja med en svår bok också. Bara att det går långsammare. På franska så valde jag svåra böcker. Sådana böcker som fransmännen läste. Och så lärde jag mig alla orden hela tiden. Och jag tror faktiskt att man kan ta en riktigt svår bok. Alltså en bok som... jag ska ge tips på en bok. Vissa frågar mig, om du vore en författare och du skulle ha skrivit en bok, vilken bok skulle du då ha skrivit? Alltså vilken är den bok som du helst skulle ha velat vara författare till? Och då svarar jag alltid Isabel Allende är författaren eller författarinnan. Och boken heter Eva Luna.
Eva Luna stavas det. Ja, Viktor, man kan till och med börja med Le Monde. Alltså man går in på lemonde.fr om man vill lära sig franska till exempel. Och då läser man ganska avancerade artiklar. Om ni vill lära er svenska så kan ni gå in på till exempel Dagens Nyheter och läsa artiklar där. Det finns artiklar gratis överallt. Illustrerad vetenskap kan man också gå in på och läsa artiklar om naturvetenskapliga ämnen. Det finns så mycket text överallt som man kan lära sig ett språk. Ja, vad handlar Eva Luna om? Nu har jag frågat ChatGPT som har berättat för mig en sammandrag utav Eva Luna. Ja, det handlar om Eva Lunas födelse. Hon föds av en tjänsteflicka. Nu ska vi se. Ja, man kan börja med barnböcker. Alltså, de har ganska många ord. Man lär sig nästan 700 ord per barnbok. Och jag har lagt ut några ljudböcker. Så om ni går in på min YouTube och sen så går ni in på spellistor så finns det en spellista som heter ljudböcker. Då klickar ni på den så kommer alla ljudböcker upp. Och det är bra att lyssna på radio, fick jag också ett tips. Mycket bra att lyssna på radio. Och om ni bor i Sverige så kan ni lyssna på Sommarpratarna på P1. P står på program och P1 program 1. Jag vet inte om man kan lyssna på Sommarpratarna eller på SVT. Alltså man kan lyssna på svensk radio om man kommer från ett annat land. Vet ej. Ni får testa. Men Eva Luna handlar i alla fall om en... Ja, tv-serier är också jättebra att titta på. Det handlar om en sydamerikansk kvinna och alla hennes äventyr. Helt fantastisk bok. Jag har läst om Eva Luna säkert 5 gånger. Första gången ser man en berättelse kan jag tänka. Eller kan jag tycka. Nästa gång så ser man helt andra saker. Så jag läser jättemycket böcker. Viktor skriver att Sveriges Radio är tillgänglig över hela världen. Då rekommenderar jag att ni går in på Sommarpratarna. Melash tycker att Radio 1, alltså P1, är jättebra. Och Månsken har sett Händelserna vid vatten utav en författare som heter Kerstin Ekman. Det är ganska roligt. Just Händelser vid vattnet utspelas bara... Ja, Sommar i P1. De heter Sommarpratare. Men... Händelser vid vattnet, det utspelas bara 15 mil härifrån. Kerstin Ekman bodde ganska nära här uppe i Norrland i en liten by. Ja, så att läsa en bok, jag rekommenderar Eva Luna. Det är dagens boktips. Det handlar om en mycket stark kvinna som är med om helt lite övernaturliga saker faktiskt också. Det står att Eva Luna är en hyllning till kvinnlig styrka och uthållighet. Och en rik skildring av en kvinna som skapar sitt eget öde i en komplex och ofta fientlig värld. Ja. Min son, Jonathan, han har precis avslutat
Ja, det stavas så. Eva Luna. Eva Luna stavas det. Men min son har precis avslutat sitt första år på gymnasiet. Han går tekniska programmet. När man ska börja på universitet eller högskola i Sverige så kan man söka på sina betyg. Men när man är 16 år så kanske man inte orkar plugga hela tiden. Man kanske vill träffa kompisar. Man kanske vill göra någonting annat, så man kanske inte får de högsta betygen. Men i Sverige kan man söka in på någonting som heter högskoleprovet. Högskoleprovet. Då finns det olika delar som man upplever att får man bra poäng på högskoleprovet så söker man in på de poängen istället för sina betyg i gymnasiet. Och om man går teknisk och natur så läser man väldigt mycket matematik. Och de första delarna i det här högskoleprovet handlar om matematik. Men den delen som väldigt många tycker är svår är svenskdelen. Den består av 2 delar. Ett är ord. Så ni kan söka högskoleprovet ord, så får ni massor med exempel på de 20 senaste årens ord. Och då får man ett ord och sen får man 5 olika alternativ. Och det är oftast orden som drar ner betyget om man är bra i matte på just högskoleprovet. Så jag har haft mycket funderingar på hur jag ska utveckla min YouTube-kanal. Jag har språkfika. Jag kommer ha grammatiktorsdagar. Men jag funderar även på att ha högskoleprovord. Att de här orden som är så typiska och svåra så många svenskar inte ens kan dem. De orden lär man sig mycket av när man läser. Alltså när man läser böcker så kommer väldigt många av de orden upp. Och jag har några ord nu. Ni får berätta för mig om ni tycker att det är bra idé att även ha svåra ord som högskoleprovord med i mina YouTube-filmer. Ni får bestämma. Okej, jag tänkte att jag tar några ord. Ska vi se ifall ni kan de här orden. Det här är högskoleprovord. Lite svårare ord. Då börjar jag. Aber är ett substantiv. Aber. Har ni hört ordet aber förut? Jag ska se. Vad kan det betyda? Aber. Jo, det betyder män på tyska. Det betyder inte män. Alltså det är inte ett annat ord för män. Det betyder att det är ett hinder eller ett problem som kan orsaka svårigheter. Det här är verkligen ett aber. Alltså det här är verkligen ett hinder. Vilket aber? Alltså vilket hinder? Ett annat ord är akklimatisera. Akklimatisera. Det skulle kunna komma upp på högskoleprovet. Man vänjer sig vid en ny miljö eller ett klimat. Man måste akklimatisera sig till den svenska kulturen. Om man flyttar någonstans så kan man använda det ordet. Anomali är ett ord. Ja, det stavas aber, precis så. A-B-E-R.
Och anomali, det är något som avviker från det normala eller det förväntade. Så man kan säga att om man gör en undersökning så finns det en anomali. Då avviker det från det normala. Om man är apatisk, då är man utan energi eller intresse. Man är likgiltig. Om någonting är banalt, då är det vanligt, utan originalitet eller nyhet. Ett ord som jag ofta använder i skolan är empirisk. Ja, det är väldigt mycket latinska ord. Och anomali liknar anomalia på italienska. Och det betyder samma sak. Så det innebär att om man kan många språk, så om man kan romanska språk, så kan man orden därför att man förstår latin. Så många utav er är säkert bättre på de här orden än svenskar, därför att ni pratar andra språk. Empirisk betyder att det är baserat på observation eller erfarenhet istället för teori. Så jag brukar säga empiriskt, så tänker jag så här: jag har fått det här resultatet förut, så jag använder det ordet väldigt ofta. Det finns otroligt många ord som man kan lära sig. Lite svårare ord. Och Månsken skriver att många svenska ord liknar italienska. Och det stämmer. Väldigt många utav alla ord som slutar på tion och sion är väldigt likt italienska, franska, portugisiska. Därför att det kommer ifrån latin. Ja. Men jag tror att det är viktigt att lära sig ord. Så jag funderar på att ha ord, lite svårare ord med många exempel. Hur man använder det i, alltså att jag har kanske, om jag har ett ord så kanske jag har 5 eller 6 eller 7 olika meningar på det. Och sen kan man göra en liten tävling. Jag har gjort en spellista som heter prov eller test. Där jag har en mening och sen ska man fylla i ett av de 3 eller 4 orden som finns med. Det finns olika, om man går in på spellista står det test eller prov och sen kommer resultaten. Så då tänkte jag att jag kan ta med 10 svåra ord, såna här högskoleprovord. Och sen så kan jag ha exempel och sen kan man ha en berättelse med alla de 10 orden. Och sen är det som en liten tävling i slutet. Ett litet quiz. Det har jag funderat på att göra. Vi får se vad ni tycker om det. Och sen vill jag också ha lite tips på böcker. Och dagens boktips är Eva Luna. Ett ord som inte hör till latin är nog gängse. Det stavas G-Ä. Jag tänkte jag kan stava det. Jag måste bara hitta en penna nu lite snabbt. Här. Gängse. Gängse. Det är ett ord som betyder allmänt accepterad eller använd vanlig. Man kan säga så här: det här är en gängse metod. Alltså det är en vanlig metod. Och det ordet tycker många är klurigt. Och det tror jag inte tillhör latin. Men alla de andra orden, aber tillhör inte latin.
Men om man tar ja, ibland så vet man vad orden betyder, men man kan inte förklara dem. Men man förstår dem man förstår dem i ett sammanhang. Det heter, du kan inte uttala det på tyska. Gangige. Det är likt, tyska och svenska är väldigt likt. Men av de orden som jag har skrivit upp så är akklimatisera, anomali, apatisk, banal, empirisk, flegmatisk, hyperbol, kontrovers, lakonisk, melankonisk, paradigm och sublim. Alla de liknar faktiskt latin. Så alla ni som kommer ifrån, som kan något latinskt språk, ni fattar de orden som är så svåra, tycker alla svenska ungdomar. Så jag ska ha lite både latinska ord och engelska ord och svenska urord, eller vad man ska säga, i en film som handlar om ord. För jag älskar ord. Tycker ni att det är svårt att lära sig nya ord? Vad är svårt? Är det uttalet? Eller är det stavningen? Eller är det bara svårt att memorera nya ord? Vad är svårt med att lära sig ett språk? Jag tycker, som jag sa i början av filmen, att ljudet upplever mina elever svårt. Kan de uttala ordet, att de inte har problem med själva ljudet, så lär de sig 5 gånger snabbare. Jag tyckte att det var så när jag lärde mig lite arabiska. Förstår jag ljudet så kan jag lära mig mycket, mycket lättare. Ja, när man kan både italienska och engelska, då är det lättare att lära sig svenska. Men har man en ljudbild i sitt eget språk som är väldigt annorlunda, då är uttalet svårt. Så ni tycker uttalet är svårt och att memorera är svårt. Ja, jag tror att det blir lättare att memorera om uttalet sitter. Så ni kan titta på den här videon, liven igen sen. Och sen övar ni på alla y. Jag funderar på att även göra ljudfilmer. Att man övar, alltså att jag bara har ett ljud som är svårt. Och sen kanske jag har 50 ord på just det ljudet. Och då kan ni titta på filmen och säga efter. Och sen så spelar ni in er med er telefon. Och så lyssnar ni om ni har samma ljud som jag säger. Så om jag till exempel har alla y-ord, så säger jag cykel, cykel. Och då säger ni efter mig cykel. Och sen lyssnar ni ifall det låter ungefär likadant. När jag lärde mig franska på universitetet, då satt vi i ljudstudior. Så då hade vi satt med mick, en mikrofon. Och nej, det är jobbigt att lyssna på sig själv. Men man vänjer sig. Fatta att jag har gjort 1000 filmer. Och jag lyssnar på mig själv hela tiden. Nu tycker jag att jag låter ganska okej när jag lyssnar på mig. Men i början så lät det bara, det låter inte klokt. Man vänjer sig. Men om man uttalar orden y och sen hör man att man själv säger då hör man, jag måste öva på det där ljudet lite till. Memorera många nya ord är det svåraste. Ja,
då brukar jag ha lappar. Tack så otroligt mycket för era fina kommentarer. Ja, Viktor tycker att det är svårt att lyssna på sig själv när man sjunger. Det skulle jag tycka vore svårt. Jag kan sjunga, men jag är kanske inte jättebra på att sjunga. Alltså, jag har aldrig övat att sjunga. Så jag sjunger lite falskt. Och det hör jag när jag sjunger. Men när jag läste franska, då satt vi i en ljudstudio. Och då satt en lärare och lyssnade på oss. Så jag läste texter, eller vi hade lektioner med olika ljud. Och bland annat så hade vi tonande z, så att det skulle låta bra. Och då lyssnade läraren på oss och rättade oss hela tiden och sa: du måste öva mer på dina tonande s. Du måste öva mer på det här och det här och det här. Så jag tycker att det är bra att lyssna på sig själv. Det tycker jag. Om man vänjer sig. Men ni behöver inte sjunga. Utan ni kan bara säga, ni uttalar byrå. Oj, Viktor har absolut gehör. Ja, jag har ju sjungit. Jag har sjungit. Jag har sjungit Jämtlandssången och födelsedagssånger och sådär. Jag har en son som är väldigt duktig på musik. Han spelar bas och trummor och gitarr och så. Och han sjunger jättebra. Och min man går i kör. Det är också bra att öva och sjunga. Men att man tar byrå, cykel, dyr, fysik, gym. Och sen övar man på y hela tiden. Y. Det tror jag är bra. Y är... Och O och U kan vara svårt. Jag kommer ihåg vi hade en afghansk kille också som bodde hemma hos oss. Och han hade svårt att skilja mellan ljus, alltså ett ljus som man tänder, och juice som man dricker. Ljus och juice tyckte han var jätteklurigt att skilja på svenska. Så U och Y och H kan vara svåra bokstäver i svenskan. Men kan ni alla dem, då blir det inte så svårt att lära sig nya ord. Det tror jag. Ja, jag ska prata ungefär 45 minuter och nu är det snart slut. Ja, U och Y finns bara på svenska. Vårt U och Y finns bara på svenska och norska. Så det är fortfarande problem. Alltså då är det svårt att lära sig. Jättesvårt. Klurig betyder svår. Ja, det är lite klurigt. Då kan det vara svårt men med en liten knorr på. Om jag tycker att det är klurigt så tycker jag det är roligare att lära mig än om jag tycker att det är svårt. Så jag kan säga så här. Det här är ett klurigt mattetal. Men då tycker jag att det är lite roligt att det är klurigt. Men om jag säger så här. Det är svårt mattetal. Då kanske det inte är lika roligt. Det tror jag är skillnaden mellan klurigt och svårt. Jag ska försöka lägga ut ljudböcker. Jag ska försöka göra grammatiktorsdagar. Och jag ska försöka göra högskoleprovord. Där man sätter in dem i meningar. Och boktips. Jag har tänkt mycket den här sommaren. Men jag fick ju covid. Och jag hostar fortfarande på nätterna. Och jag är fortfarande täppt i näsan. Så jag har inte haft jättemycket energi de senaste 3 veckorna.
Men bara för att jag skulle köra live idag så tänkte jag att jag måste fixa håret och jag måste måla mig lite. Så idag så ser jag lite fräschare ut än vad jag såg ut igår. Ja, ni har lärt er genom att skriva med brevvänner. Det är bra. Att skriva. Jag tycker också det är bra att om man ska lära sig ett språk så kan man berätta varje kväll vad man har gjort under dagen. Så att man tänker så här. Jag åt frukost. Jag åt gröt. Jag gick ner till affären. Handlade mjölk och paprika. Jag pratade i telefon med min son. Jag åt lunch, köttbullar och potatismos. Jag tittade på Marie live och lärde mig uttala y. Jag fikade med en granne. Jag lyssnade på Sommar i P1 på en sommarpratare. Jag läste en sida högt i en bok. Jag åt middag med min familj. Jag tittade på TV. Och nu är klockan 9:30. Ja, man kan... Och jag ska gå och lägga mig. Och Viktor säger att man kan sjunga ordet om man tycker det är svårt att uttala. Även om man inte kan sjunga eller inte. Så kan det vara lättare att sjunga ord. Så ni får göra en liten sång så här. Byrå, cykel, dyr och fysik. Men om ni skriver ner vad ni har gjort i slutet av dagen. Och sen så pratar ni vad ni har gjort. Så lär ni er språk. Ja, tack så otroligt mycket för den 4 augusti. Den 4 augusti. Många har slut på semestern och många har börjat jobba. Har börjat jobba och ska börja jobba. Jag tycker om er och tack så fantastiskt mycket för att ni tittar. Oj, jag tänker på att det är skillnad på bokstaven shin på arabiska. Jag vet inte. Jag vet inte riktigt hur arabiska uttalas. Men det är svårt med ljud. Men kämpa på med ljuden. Så att ni... Ja. Björn Afzelius sjunger ni för att lära er svenska. Tack så fantastiskt mycket ni som tycker att jag är glad och positiv och en bra lärare. Det gör mig väldigt tacksam. Jag blir glad. Hej då alla fina ni som är där ute. Och vill ni titta på filmer så gå in på min spellista och välj köket, böcker, tips, högtider, live, vardag med Marie. Jag har till och med en spellista som heter partikelverb. Gå in på mina spellistor och titta så får ni massor med tips. Ha en jättefin dag allihopa. Hej då!